Med favoritknappen får vi en genväg till den mest använda funktionen. Knappen för extra varmvatten skapar ett tillskott av varmvatten under en tidsbegränsad period. Med knappen varmvatten kan vi välja driftsätt för varmvatten. Under menyknappen hittar vi alla inställningsmenyer. Infoknappen tar oss till driftinformation om anläggningen. Trycker vi en gång på tillbakaknappen backar vi en nivå i menyerna. Trycker vi och håller inne tillbakaknappen återgår vi till utgångsläget. Och med menyratten väljer vi och bekräftar våra val.